Jag tycker om Tracers Cheers Love, The Cavalry is here. Den tycker jag om, den är väldigt mysig. Och jag tycker om Oh, Diva Style. Den tycker jag om, den är nice. Nu måste jag verkligen backa. Ja. Okej, alla beredda nu. Vänta, vi har sett det. Så. Okej. Ja, men nu blir jag nervös om jag sätter på fullspel. Men du kan blunda om du vill. Då tänker jag att inget av det här finns. Okej. Alla till mig! Woo! Otroligt ju. Tack. Är alla nöjda så sätter jag mig. Okej. Mig. Men mig, ja. Nej, men för mig dödade mig och jag skulle säga nej och så blev det mig. Men Birgitte, alls, hur går det för dig? Är du... Jag spelar faktiskt inte Birgitte. Du gör inte, ja men bra. Då... Jag tänker så här, det här är också så här bra tillfälle att testa olika grejer i spelet som kan vara en bra counter till Birgitte. Mm, det är sant. Det är väldigt sant. Det är också lite trist, men vad heter det? Ja, då. Nej då. Alltså, vad är det här? Åh, gud! Här är min ge. Hur ska det... Utan han spelade Birgitte och jag spelade någon annan karaktär. Ja. Och då kände jag att när jag hörde att någon skadade Birgitte in game så trodde jag det var min karaktär som skadades eftersom det var min röst. Ah. Vilket min brorsa inte fattade. Jag behövde förklara det 1000 gånger på honom. Pinsamt att jag säger det på en livestream. Men, nej, men det var verkligen han... alltså, det är liksom... Det är inte så att jag känner det i kroppen. Det är bara så här... Det... Oh! Holy shit, dude! That's clutch! I think only Sinatra can get that one. Everybody do it, everybody do it. Without that! I'm grabbing point, it's huge! Come on up. Three. I can cut it in half. I cut it! Yes, we can get him! Easy! See how we showed that right there? We put the bubble in a way that it cuts the healing in half from the Zenyatta. And... Guess he's in the left room. Even though Lucio is in trance, he's cut out from it. Is that on me? Good time, he's on the... Is it one hit? Shit. He's both. You're crazy, Moob. Don't get hacked, I got hacked. This is... Oh, what's the origin story on this one? Hugh, don't get hacked! Oh, unluckers. Smile. I am. I'm gonna get big slammed. I'm out of suit. Now I'm really smiling. Oh, don't get hacked. Okay, I had a good time. Thank you so much for asking, Blizzard. Tell about your hunting safari in South Africa. Yeah. That's cool that you're vegetarian and like animals. Actually, I really like animals as well, and I went on a special trip to Africa. You know, in Africa they have safari parks and all of that, and they had this place where you can do hunting, right? Yeah. And you had the choice, like you can either shoot a giraffe, a lion, an elephant, like all the different animals. And I was like, fuck that, I want to shoot them all, right? I'm only here once, so I just want to shoot them all. So I went out and... it took ages because the elephant was so tough to kill. It was like, you know, with this trunk and stuff, like bang, bang. No, actually got quite boring. Please, but the please baby stop. Giraffe just immediately, samurai sword, head. Please, neck, stop. Arm. I don't feel comfortable in this conversation. Please, no. The best part was when we ate them later. Like, this is me oh eating God, the baby please, giraffe. Oh my God, please, no. What? No, oh my God. Darling. What happened? I'm sorry about that. Your friend's weird, to be honest. I was just telling... You know, she likes animals, and I was just telling her about my time in Africa and baby giraffe and elephants. Get the... Am I getting trolled? What the... My elf